Tjena och välkomna till Power Toys. Nu kör vi. Ska du nej, skojar du? Ah, ja. Så jävla cool. Fan, vilken jävla presentation. X-Max med aluminiumhopp. Fan, vad coolt. Ja. Välkommen. Ja. Till Power Toys mot Vidaberg. Den första riktiga inblicken... Här är det i alla fall. Alltså det är stort. Det är stort. Det är jättestort. Det är jättestort. Hur kommer det sig att du började jobba här? Inte en aning faktiskt, utan det är ju intresset. Du älskar att ha en fot överallt. Vad sa du? Du älskar att ha en fot överallt kan man säga. Ja, kan man säga. Ja. Det vet du också. Ja, vi har känt varandra några år. Ja. Så jag är faktiskt inte förvånad. Men jävlar vad stora de här är. Ja, det är de. Och det blir ingen, alltså man får ingen justice på film. Ja, men ni ser här, om Johannes bär upp bilen liksom, i famnen. Ta upp den i famnen en gång. Så får de se. Det här är ju X-Maxen då som man kan köpa, det är en Traxxas. Ni ser här, det är den största de har. Har jag för mig. Vi har XLT-erna, men vi ska gå in och titta lite på de grejerna med. Ja, ska vi... Ungefär samma storlek. Ja, ska vi ta ett hopp till först? Och se om den har krävt bara. Lägger du dig under då? Ska jag lägga mig under? Nej. Ja, vänta då. Du får inte missa nu, Johannes. Ja. Vad är det värsta som kan hända liksom? Fan, coolt. Ja, nej men nu tycker jag vi går in. Ska vi kika lite här inne då? Välkomna in! Lägger upp den som en tavla på väggen här va? Ja, vart ska vi börja? Ja. Vart börjar vi? Vi kan börja i billiga hörnan. Jag tänkte fråga, ska vi börja med kaffe? Kan vi göra? Ja, börja kaffehörnan. Kaffe, glass, smörgåsar, vart efter. När man går här inne är tanken att man strosar lite. Man går med händerna bakom ryggen så här. Så ska man leta ordentligt. Och då kan det vara skönt med en fika. Kaffe har vi också. I'm taking in all the lights. Oh, I'm not used to this.
Jo då. Här är lite El Clasico. Lite retro så att säga. Det är väldigt häftigt. Är det här någonting... Är det något han har kört med när han var yngre? Han som äger stället eller? Ja, han var väldigt duktig på att köra radiostyrd bil. Ja. Tror han har vunnit VM bland annat. Några SM också antar jag då? Antagligen. Och det här är inte alla lokaler heller kan jag säga. Men han har kört här 1989. Ja, det var liksom var vi födda då? 93, 92, 91. Det är ett tag sedan. Den här vann han i någon tävling med. Alltså det där är... Den där går inte att få tag på jättelätt längre. Nej. Det är eBay och hoppas på att det typ finns en kanske. Den där är liksom obruten förpackning. Alltså det där är galet häftigt. Wow. Och sen lite... En drömbil. Ja, fint. Alltså det där. Det här är häftigt. Vasaskeppet har vi där då. Det är med Johannes grej. Ja, det vet jag inte. Och sjuka. Ja, men alltså, har ni sett en video med Johannes så vet ni att det kommer bli komedi. Väldigt mycket random grejer. Här har vi två ADHD-människor, så är det bara. Det händer. Det händer. Speciellt när man står... Vi skippar tvn idag i alla fall. Ja, vi skippar tvn, ni som har sett den videon. Det blir snö ute. Nej, det blir så dyrt. Vi har ingen trasig tv här. Ja, sist var det akvariegrejer och nu är det radiostyrt. Så det, ja. Är ju, det är ju det alltså. Det... Så det här du jobbar nu plus ditt, det andra företaget du äger? Ja. Precis. Och chefen kunde inte vara här idag som äger det här stället. Nej. Kan vi klargöra direkt då? Inte. Han ville gärna vara med men jag får dra i bollarna. Ja, det är så svårt att planera dagar också. Det var väldigt spontant idag. Ja, det vart det. Så, men nu ska vi göra det bästa och roligaste situationen. Nej, men ska vi hoppa in i själva butiken då? Nu har vi tagit en liten fikapaus här. Det enda vi kan göra ungefär. Nej, oh, jävlar vad verktyg, ja. Det här så, det här, oj, oj, oj. Alltså det här är ju dröm, alltså det är ju himlen. Det är så mycket bra grejer. Det här, ja, vet det, ni. Det är kvalitet på grejerna. Ja, jag vet. Jag har faktiskt från det företaget hemma. Det är kvalitet. Lite väskor har vi. Väskor. Och när ni har sett klart, när folk har sett klart den här videon. Om vi stannar till slutet så har vi en Rustler där. En BXL. Aha. Som vi ska öppna och vi ska... ut och hoppa lite med, tänkte jag. I alla fall testa den. Typ se hur fort man kan ta en bil ur förpackningen och köra en färdig bil. Ja, precis. Eller hur fort det går ungefär. Så att säga, om man köper en RTR-bil. Det är RTR, så det är ju inget att styra med egentligen. Nej. Du behöver ha batteriladdare som du bara tar ut och köra. Mm. Yes! Ska vi tillägga att vi har ett färdigladdat batteri dock för den bilen? Ja, man måste ju faktiskt ladda batteriet ur förpackningen. Ja, så är det ju. Här har vi en Raptor R från Traxxas. Är det 2024 eller? 2023 eller vad blir det? De är rätt nya de här, va? Ja, de har funnits så jättelänge. För den här är ju, kan man säga att det är eftergångaren till Slashen? Det är egentligen byggt på en Slash. Jag har knappt öppnat och tittat på den. De går inte jättemycket de där. Men... jag tycker den är asfeta. Ja, jag tycker också. Det ser ut som en 1-8 slash. Ja. Och detaljerna på den, för att vara Traxxas så tycker jag det är riktigt bra. Sen är det ju... Är det snabbfästen på de här eller? Hur är det? Det ska det vara. Man, så. Man är så van vid de här gamla bilarna, ni vet. Nej, det var inte det. Clipless. Där, ja. Ja, men det är ju typ en slash i 1-8. Ja. Du har ju, vi har ju Slash Maxen här, ska vi titta på. Oh, intressant. Den är någonstans här inne. Brutal. Den här är snygg. Ja, den är riktigt fet. Ta den till crossbanan. Klart. Fränt. Sen har vi en Rustler Ultimate här. Det är ju allt uppgraderat på den med aluminium. Jaså, är det full uppgraderad? Ja. Så när jag kommer med en variant nu så du kan köpa, eller ja, har allting uppgraderat från början. Också rolig bil. Så, som sagt, vi ska unboxa originalet på den här.
Precis. Ja, men den är fyrhjulsdriven. Ja, den. Just det. Det är med duty-grejerna. Mm, de är bra. Jag har haft såna grejer på en traktorsbil en gång i tiden. De gör det de ska. Det går åt. Ja, det gör det. Jaha, vart fortsätter vi då? Ska vi... Då, ni har till och med lite Warhammer-gubbar här. Ja. Ja, det är intressant. Warhammer. Ja. Så har vi modeller här. Ja, vi kan gå hit då, modellhörnan. Ja, oj, oj, oj. I alla dess former. Vi har ju både RTL-flygplan och modellflygplan som man får bygga upp själv. Lite drönare. Nedsatt, väldigt bra pris nu. Ja, massa modeller och olika slag om man gillar det. Gillar pyssla med det. Färger till Games Workshop eller vad heter det. Jag är jättedålig på de där grejerna. Jag har haft det här i scenet. Nej, men Warhammer är inte för alla. Nej. Men det är väldigt roligt där. Jag har lite Warhammer hemma. Det är rätt kul att bygga med faktiskt. Det är trevligt. Mycket häftiga färger och mycket coola figurer. Och här inne har vi lite motorer och lite fartyglage. Lite servon. Mm. Mottagare som ni ser. Yes. Ja, metanol till och med. Oj, nämen. Där ser man. Så att säga att det är inte alldeles så mycket metanol som säljs. Nej, metanol är rätt... Det är rätt ute tyvärr, men det jag tror faktiskt det börjar komma tillbaka lite. Jag har sett lite om det. Ja. Men det är ju... Det är något eget ljudet, lukten. Pillandet för de som gillar det. För det får man göra med de bilarna. Ja, du, jag vet. Oj, oj, oj. Jag hade metanolbil en gång, jag startade en gång och sen så skar jag motorn för att jag gjorde fel någonting. Så ja, det gäller ju att veta vad man gör innan. Ja, jag hade nog bara otur, ärligt talat. Men mycket modellfärger, ja, precis. Mm. Finns nog de flesta färgerna man behöver. Och titta hörni, kolla. Det finns seriöst en 760 GLE från rätt företag. Mm. Wow. Som sagt, det finns inte många hobbybutiker som denna. Det där du. Också coolt. Mm-hmm. En Pajero, vet du. Kolla. En gammal Honda S800 blir det, va? Yes, S800. Fan, vad coolt alltså. En GT4 Celica. Fränt. Mm, du är lite bilnörd. Så att... Va? Nej, jag vet inte vad du menar. Här har vi lite metanolhörna. Är det här metanolhörna? Mm. Okej. Okay. De bilarna här då. Mm, fram, ja, precis fram där. Ja. Och sen lite old school grejerna. Wow. Vad är det här från typ 90-talet eller hur gammalt är det här? Vad sånt där inte jag började köra med. Mm. Ja, men då är det gammalt alltså. Det är många år de där. Det är ju fem, kan det vara? Ja, fem, nej, mer så. Alltså, 20 år sedan jag började köra radostyrt. Thunder Tiger, de här är rätt gamla eller hur? Mm. Det här är riktigt gamla grejer. Ja, kolla radion. Men det är typ 27 MHz grejer det här liksom. Ja. Det var häftigt alltså. Ja, men det är kul med... Som sagt, det finns inte så många fysiska butiker att komma till. Nej, för du berättade det förut innan vi började filma här. Att det var, eller... Ja, tre. Eller någonting, ungefär. Jag tror det finns tre butiker som har live som man kan gå in i. Ja. Ordentliga butiker, alltså större liksom. IRL-butiker som man kan liksom gå in och handla. Men vi är bland Nordens största, garanterat. Ja, riktiga RC-butik då, som verkligen är enbart... Okej, nu hänger jag med. Och hålla, det är ju som sagt, det är mycket näthopping, men jag personligen själv vill ju komma in. Vad är det jag köper? Känna lite på hjälp. Mm. Som nybörjare kan det vara svårt att veta hur man ger sig in i det. Vad man ska ha för batterier och vad för typ av bil som är bäst att börja med. Då är det skönt att komma in och få personlig service. Precis. Så. När man köper grejer, framförallt när man kommer upp i lite pengar, så vill man gärna ha en personlig kontakt, kan jag tycka. Liksom, man kan åka till Leke och köpa en RC-bil för en 1000-lapp. Mm. Den kommer göra typ 15 km i timmen. Mm. Sen kommer du hit och så köper du liksom, ja, men,
hur snabbt kan de gå? Ja, jo, hur snabbt kan de gå? Mm. Ska du ha borstlöst eller ska du ha borstat? Det är liksom, ska du ha borstlöst? Bilen kan göra 120. Precis. Med rätt batterier och drev. Så är det ju, vi har ju massa nybörjare modeller. Instegsporten som vi kallar det. Instegsporten? Mm. Vart har vi den, sa du? Den är här borta. Här borta. Ska vi gå dit direkt då? Ja. Så hoppar vi till lite värre grejer sen. Jag brukar rekommendera beroende på... Den är ju, vi har ju bilar för alla alltså budgetar. Mm. Ja, men... Vi har lite white grejer. Har vi. Det är ju som sagt kanske lite svårare att få tag på delar. Vi har det mesta. Så här är nybörjardelen då, kan man säga. Ja, beroende på om man har lite mindre plånbok så är det ju de här egentligen. Mm. Här får du en RTR-bil för 1600 med batteri och laddare. Så. Det är bra pris. Ja. Alla de här ligger ganska vettigt pris faktiskt. Mm. Ja, men alla är under 2000, va? Mm. Ja, titta. 1800. Och ha delar till den här. Det är ju där. Det har ju vi. Ja, alla bilar ni säljer har ni reservdelar till, eller? Mm. Ja. Vissa kan vara lite så här svåra att få tag på, men... Ja. Den nästa kan vi lösa. Mm. Jo, men liksom en Thunder Tiger från typ, vad var det? De är rätt gamla. Mm. Det kan vara lite svårt att kanske hitta delar till. Det där visst, alltså... Mäter oss med lite högre än alla andra. Mm. Den startade sin 92, om inte tidigare. Och chefen då, han har ju samlat på sig en del grejer under åren. Så just, jag hade en från Australien som ringde. Jaså? Och skulle ha tag i en typ av helikopter. Och delar och sådär då. Så att, han har antagligen kollat överallt, men vi har mycket. Och det ligger på bulk. Så att det är bara välja och vrida. Är det. Alltså behöver ni en del så förmodligen så finns den här. Förmodligen så gör den här. Ja. Absolut. Det är rätt häftigt. Och... Den här är ganska rolig också. Faktiskt. Den där beter sig verkligen som en baja. Den här? Mm, och den under. Hör den kränger och svänger och... För den här har du ju... riktigt rörligt. Så den här är riktigt rolig. Och... Ja, bakhjulsdrift också, precis. Fyrhjulsdrift. Ja, det är fyrhjulsdrift. Mm. Okej, jag såg inte drivningen först. Det är att de öppna domar. Mm, just det. Drivaxlarna här. Och de här är lite... Nu kan jag rekommendera till nybörjare också för att... Lite svårare att köra sönder än med öppen hjul. Ja, precis. En stängd, man kan ju säga det, en stängd kaross. Eller en helsluten kaross kan ofta vara bra för nybörjare också. För man kommer hamna på taket. Mm, det kommer. Garanterat. Men annars så är det ju traktar som vi kör mest med. Då är ju en typ av nybörjarmodeller i de här. Kommer också med batteri och laddare. Grejen är den att de brukar kunna gå och bli långsamma ganska fort. Då blir det... Stegar man upp då. Så det här är ju det brutalaste vi har inne just nu. Nya Traxxas Slash Max. Den är egentligen byggd på en Traxxas Max då. Den lilla som hänger där. Den som ni ser där. Jaha, så de har tagit den och sen byggt en slash av den, typ. Princip, jag kan visa skillnaden sen. Ja, vi kan ta ner dem på golvet och öppna karossen liksom. Yes. Får de se. Mm. Som sagt, vi har inte alla bilar här inne just nu. Men vi får tag på dem lätt. Mm. Så allt man ser går att fixa liksom. Då ska Johannes bara svara, så ska jag gå och filma lite bilar så länge. Det får du göra. Ja, gå. Mm. Här har vi övervåningen. Det är gott om utrymmet. Vi gör något roligt här. Planen är någon typ av RC-bana. Det var utrymme. Mm. Det är rätt långt bort. Vi har en RC-bana längst in, en crawlerbana.
som man får komma hit och köra på. Hyra in sig. Och även om man köper en crawler så får man tillträde till den. Men här finns det utrymme för mycket aktiviteter. Nu ser jag nu medan vi går här, det är stort. Det här är ju OFFs gamla träningslokaler. Okej. Okay. Som vi är i. Här finns det mycket mattor för RC-drifting kanske, vem vet? Ja, möjligheterna finns. Möjligheterna finns. Men här har vi crawlerbanan. Uppskattad. Wow. Oj. Så jag tycker... Men du. Shit. Det finns... Du skulle nästan... Hämta en crawlerbil och visa dina skills nu, Johannes. Mm. Första hindret bara. Ja, så kan man också göra. Nej, skulle du kunna göra? Men shit, det är väldigt så här, alltså, använd din fantasi för... Det är alltså, det här med just crawlen, det är inte så stressigt. Så det här kan du göra i din trädgård. Kanske inte så här, men det är bara att ta bilen och sen går du och lunkar efter. Så. Ja, men kolla här, massa stenar så här. Bygga lite trägrejer, lägga lite alltså, stockar, stenar, stubbar. En liten hängbro i trä med snören, pallar. Jag byggde faktiskt en crawlingbana hemma en gång. Mm. Håll ut en video. Det var skitkul. Det är roligt. Det krävs inte så mycket för... Ja, det är din fantasi som sätter gränser egentligen. Så det går ju runt hela vägen här. Här skulle man kunna ha till och med en liten minitävling faktiskt. Mm. Och det har ju varit att... Köra specifika sträckor på tid. Men som sagt, du skulle ha haft en bil. Det kan du nog lösa. Ja. Ja. Vi har lite mer att filma här. Så. Eller ni har ju sett introt redan. Så jag menar, ni vet att det är en hel del mer. Kommer det bli. Det kan bli kul. Vi kan få visa lite vad... Få lite inblick i själva butiken också. Mm. I och med att vi är ju störst på nätet så. Med online-försäljning. Men så att det finns inte många fysiska butiker. Gör det inte. Titta, man kan till och med köra in här under om man vill. Det är lite klurigt. Jag kväll till den som byggde. Ja, det är riktigt... kolla här liksom. En gammal typ motorcykelkedja. Ja, det är verkligen... Fantasin har inga gränser här. Jaha, ska man skaffa crawler igen alltså? Det var jobbigt. Ja, man kan nog lösa något. Men det skulle ju varit att ha något typ av stå. Där man kan stå och köra här. Sen har vi mattor som sagt. Det här är inte helt dumt att köra på heller. Det är konstigt. Mm. Det skulle vara både en buggybana och någonting mer här uppe kanske. Mm. Men det här är under uppbyggnad då, eller? Än så länge. Ja, vi ska väl försöka dra igång till vintern. Mm. Se om vi kan få upp någonting här. Vintern 2024 då blir det. Ja. Oh. Mot 25. Det är mycket att göra nu. Ja, jag förstår det. Det är stort här. Jag trodde inte det var så här stort. Nej. Jag tänkte du sa att butiken är stor. Jag bara, ja, jo, men... Och sen när jag såg huset utanför, bara, okej, det är stort. Mm. Gammal eksåg. Mm. Ja, det är ju trälukt här inne. Det är det. Men sen var det A-laget och alla fotbollsgrejer var här uppe. Där ute också. Ja, de ska få se uteplanen där också. Ja, som ni har redan gjort det. Nej, det har de inte fått göra. Så det kommer snart. Den har vi torgnisörna. En tork... Vad sa du? Torgnisörna. Torgnisörna. Oh, jävlar i helvete. Ja, vi har 35 000 artikelnummer. De måste ju få plats någonstans. Va? Ja. Alltså. Typ, det här är en kamera till en VL-toys-drönare. Det där förväntade jag mig inte. Jag tänkte, vad fan, undrar vad som kommer hända här nu. Ja, jag visste ju inte ens vad det var för maskin om jag ska vara ärlig. 140 då. Det är alltså... Oh, men du... Nej, ja, inte så många lådor, men de börjar på ett och sen kan de gå lite. Men de är ju 4 meter ungefär. Och så har du 2 sådana maskiner.
Bra fokus här inne. Så, nu har vi fokus igen. Så. Men det är inte tänd på taket där. Det är knappt om det gör en skillnad. Nej, jag kör på dem. Är det tänd? Nej. Trasiga. Jag tror han behöver smörja lagren. Han börjar bli lite seg, tror jag. Nej, det var tomt. Tomt. Ja. Men det är perfekt att veta. Jaha, men här kan vi lägga saker sen. Johannes kan lägga saker. Ja, nej, och då stänger den inte. Jag vill åka in och titta hur det ser ut. Hör man där inne bara, hjälp mig! Nej. Ja, fan. Johannes, kolla här. Kom ihåg det. Ja, det är bara en rekommendation. Det är bara en rekommendation. Här har vi X01. Den är... var en av de snabbaste bilarna i världen. Ur boxen har jag för mig när den kom. Men där ska han få prata om sen. För det där är sjuka grejer. Jag kan inget om den där faktiskt. Ja. Kolla lite på crawlerbilarna här ska ni få se. Lite senare. Sen är storleksskillnad också. De här har ju väldigt mycket flex, ofta. Ja. Ni har ju fått se crawlerbanan innan det här, så det här är ju såna här typiska bilar som man kan köra i crawlerbanan med till exempel. Eller göra sig ut i skogen bara, köra överallt. Det är riktigt roligt. Ni ser här till exempel, flexen på såna här. Liksom där går bakhjulet upp. Så finns crawlerbilarna även i mindre versioner. Om man vill ha det. Perfekt om man vill bygga en egen bana hemma. Till exempel på balkongen, altanen. Något liknande. Fyra flaskor byggskum. Fyra flaskor. Så kan man bygga en bana. Det där är bra. Det är bra grejer. Det greppar bra. Ja. Men det man ska göra är att bygga upp med kartongen och allt möjligt under, så går det inte åt lika mycket byggskum. Nej, precis. Ja, men precis. Man kan ju bygga typ i ett annat material först, ja. Och sen lägga ett lager med byggskum. För det är bra grepp i det. Ja, sen kan man alltid måla det lite grått och sådär. Se ut som ett berg. Ja, det är otroligt vad man kan göra alltså. Ja. Men de kommer ju med de här high-trailen, för att om man ser på skillnaden på de här hjularna. Nu har jag slutat jobba då, men... Ja, men du är här, ja. För att det är kul. Så, du ser att den går ihop så här. Mm. Jämfört med high-trailen... Ja, lite hårdare däck, ja. Nej, men den går inte i, för att de har skurit ur mera än vad de har gjort på de här. Okej, nu hänger jag med. Det är därför det kallas för high-trail, för att de ska kunna klättra bättre. Ja, just det. Men det är inte tråkigt att köra med den här i alla fall. Det är kan hålla på över en timme. Ja, på ett batteri. Mm. Jämfört med de här då på 10 minuter. Sen är det slut. De stora, ja. Mm. Jo, jag hade en E-Revo en gång i tiden. Ja, det var mitt... Det var spännande. En roligare bil får man nog leta efter, men det gäller att veta vad man köper. Chefens barnbarn köpte han en sån här till. Helt tog med sig en sån här. Ja. Och så byggde de en bana i Duplo. Nej! Och körde på Duplot. Alltså. Och lilla unga bara, jättekul så här. Han är 5 år. Alltså, det var grymt. Mm. Det som är så roligt med de här, det finns ju hur mycket optionsdelar till en helst till alla de här TRX-erna. Om man vill byta ut, och det är släpvagnar, och det är ljus, och det är dragkrokar, och det är... Ja, men ni ser ju här, en liten släpvagn. Men jag menar, har man en 3D-printer hemma, jag menar, då kan man också bygga grejer. Det kan man göra. Så är det. Det där är... Ukraina kommer det här ifrån. Det är Gears 3D-pussel. 3D-pussel? Åh, ja. Men wow, var det det som lät? Ja, den här är ju då bara för show. Så här ser de ju inte ut när man köper dem. Det är bara för att den där ska gå okay. Hela tiden, så går de på batteri eller på el. Men annars är det gummisnoddar man kör på. Mm-hmm. Så det är ju liksom... Du kan öppna upp. Alltså, det var lite småhäftigt faktiskt. Ja, och det finns ju hur mycket som helst liksom. Som kassaskåpet här till exempel. Den kommer vi inte in i, för det är någon som har ställt om koden. Jag bara skruvar isär. Det går ju inte att skruva, eftersom den är ihopsatt. Så man får sitta som så här, Charles Ingvar Jönsson. Ja, precis. Det här. Ja. Alltså, jag älskar sånt här. Det som är så roligt på de här, du ser ju här.
Du kan bygga på 4 stycken sådana här banor på raken eller runt omkring. Så wow. Kommer den där kulan tillbaka hit så småningom. Ja, men shit, vad häftigt. Och det är random också hur de går. Nu åker den kulan den vägen och kom tillbaka. Men nästa kula, ja, nu är den här väl använd. Men då, men släppte den löst kulorna istället som satt fast där uppe. Alltså det är så roligt här. Mm. Alltså sånt här är kul. Och så tar den vägen och så tar den där vägen. Och där fastnar den. Där åker men det kan hända också. Ja, men den ska ju fastna på vissa. Ja. Så det är ju från Ukraina alltihopa det här. Mm. Och det är rätt häftigt att de kan fortfarande tillverka under brinnande krig. Ja, precis. Jaha, kom jag för nära mig? Ja. Nej, det är solkatterna som drar om det här. Jaha. Och så har vi för de minsta då. Så här, från... Ja, just det, lite enklare grejer. Som de kan måla då sen efteråt. Ja, men vad roligt. Ja, titta just det. Vi kan måla dem efteråt. Och... Ja. Då kör man ju oftast panduro och grejer, färger eller de färgerna. Ja, just det. Vi kommer till båthörna sen också. Så ja. Ska ni få se en häftig båt sen. Riktigt häftig. Yes. Någonting som Johannes ska prata om. Han skulle bli klar med sin telefon. Ja. Nej, telefon. Till samtal hörni, så vi filmar lite här. Här har ni batterier och batteriladdare. Och batterierna är... allt möjligt. Sånt. Men det är inte batterier här kanske. Jo, där några batterier. Det mesta batterierna har vi i kassan. Ja, men precis. Det finns det mesta batterierna att få tag i, om man säger så. Det mesta man behöver. Ja. Och kör man då med metanol så har vi ju glödstift och vi har startare och allt möjligt. Ja, men alltså teoretiskt sett, i princip vilken RC-bil du än vill ha eller så, så finns den typ här. Det enda som kanske inte finns är RC-drifting egentligen. Vi har väl några... Har ni RC-drifting? Har vi inte någon som... Det är lite svår, alltså det är en svår hobby. Jag är inte så duktig på det där. Det är inte jättevanligt i Sverige. Det är lite vanligare i Västsverige, vet jag. Jag har hållit på mycket med det. Men det är inte så många bilar som tillverkare som gör RC-driftbilar. Det är minikun och så har vi ju de här som är lite driftingaktigt tror jag. Men jag är inte så duktig på det här. Nej, men så sätter man, det finns ju plastdäck att köpa. Så sätter man plastdäck på typ en sån här bil så kan man ju sladda liksom. Du har ju massor av olika här. Har ni till och med minisäten? Ja. Eller det finns inte längre va? Finns minisäten fortfarande? Jag vet faktiskt inte. Ja, det låter vi vara osagt, helt enkelt. Men minisätta är då ännu mindre än detta. Men jag tror vi har nog delar till dem fortfarande, tror jag. Ja. Nej, du får nog haffa den andra mannen. Ja, vi gör så här att vi pausar här, så återkommer vi snart när Johannes är klar. Jag måste tyvärr avvika och hämta sonen. Så. Ja. Ja, tack. Men då ser jag att de kommer fler gånger kanske. Ja då, det gör jag. Ja. Ha det bra. Hej. Ja. Då är Johannes klar med lite jobb här, så vi skulle jämföra. Ja, precis. Ja, vi skulle jämföra, ni skulle få se den och slashen här. Ja. Sen skulle du få prata lite om den. Mm. Vad skillnaden mot X-Maxen är. Ja, absolut. Där har vi Maxen. Mm. Och det här var ju, när Maxen kom ut så kom han ju väldigt smal, alltså den var helt okörbar nästan. Nu kommer de alltid med wide max kit liksom. Yes. Så där ser den ut. Och det här är mitt nästa mål. Den gör, vad är det? Jag tror det är... Den gör rätt mycket va? Ja, jag tror det är typ 70 mph eller någonting. På 4S och rätt redning. Mm. Men, nej, 6S är det till och med. Precis. Mm. Men det blir nästan ohanterbart. Nej. Jo, jag har haft en E-Reva en gång i tiden. Ja, men det här är... Är det värre, menar du? Ja. Oh. Det är att du har bältade hjul på den här, va? Som flexar ingenting. Oh, du, jag känner skillnad. Oj, oj, oj. Mm. Ja, du. Men... för att kunna köra den och ha kul med den, då 4S där räcker. 6S där någonstans. Ärligt talat. Och det gör över 100. Jag skulle nästan säga att... bromsa, det bara glider. Mm. 2S räcker nästan va? Men det är ju...
Om man är oerfaren, tänker jag. Ja, ja. Men då kanske man inte köper en sån här. Det vet man. Men... Ni ser likheten i alla fall. Mm. Och det är ju riktigt robusta grejer. Jag plågade min Max till Max. den gick igenom allt och tog allt. Lite lägre är den här. Och lite längre. Där har ni hjulbas, hjulbas. Mm. Ungefär så ser ni. Och också clipless body. Mm. Skitsmidigt. Perfekt. Utansvärt smidigt. Nästan så jag vill att den åker i backen här så jag får köra med. Vet du vad det jobbiga är? Jag gillar nästan den mer, bodyn, hur man sätter dit den. Mm. Nästan. Det där är faktiskt mer pålitligt, för karosserna det vill gärna flyga av emellanåt. Jaha, så den flyger inte av så mycket? Det är svårt. Och... Även om man voltar? Ja, ja. Jaha, intressant. Här har ni då, så här såg ju Traxasen ut när de kom. Så ni ser ju skillnaden, vad som hände. Det här är ju flashen, det här är clipless. Mm. Eller clips. Precis, så var det ju förr. Den här flög ju av hela tiden. Det är man ju van vid. Mm. Den här är rolig, men ändå... Ja, de är roliga de där små. De är väldigt... Jag har haft en sån. De är jätteroliga. Nu har vi en kvar av. Den har ju... den här har en högtalare inbyggt. Ja, jaha. Som du sätter dig så låter det som en... Ja, som ni ser med rätt batterier. Och drevning. Så, de är snabba. Det rör på sig. Och det där är en bil på typ 50 cm ska tilläggas. Mm. Så. Det är väldigt, de tar så pass mycket med. Så. Och sen har vi ju det här monstret också då. Mm. Det här är en bra mycket mer stabilare bil än vad X-Maxen är. Ska du ta ner X-Maxen också då? Ställ dem bredvid varandra här. Det är så sjukt, för när man filmar den och den står på backen bara så här, så ser den liten ut. Men så sätter man handen bredvid och oh ja, okej. Okay. Alltså, den där går ju mycket bättre. Det är mycket bättre väghållning i den. Mm. Men kan man inte räkna X-Maxen som en monster truck och andra är typ en truggy buggy typ? Ish. Så är det. Ja. Absolut. Den är egentligen baserad på... Ja, det är allting är förstärkt på den här. Ja, hur ser de ut under? Det är ju plast. På den. Här ser ni, det är ju kraftigt byggt. Och det där... Ja, men det är... Och här ser du att du har... det blir högre hjulbas här, mer plant. Precis. Sen är allt länkarmar och sånt är ifyllt. De är lite ihåliga. Ja, det är lite mer förstärkt på den här överlagen. Ja, där. Och sen har du det här. Vilket monster alltså. Clipless. Karossen. Alltså kolla bara stötdämparna, tjockleken på dem alltså. Mm. Man får ju faktiskt ta i för att fjädra bilen, det är rätt häftigt. Ja, men den här kan du... Wow! X-Maxen är svår att... hålla liksom och gå bra i kurvor. Den här ligger som en padda verkligen. Ja, ni ser det där är ordentliga grejer. Och sen är det något snabbare också då. Ja, för kan man säga ur boxen så gör den om är cirka 100 km i timmen och X-Maxen 90 km i timmen ungefär, 85. Ja. Men sen kan man ju alltid, vill man ha riktigt mer hastighet så kan man ju driva om och panga på lite. Det går att göra jättemycket grejer. Ja. Om man verkligen vill. Sen det är en skrytgrej som Traxas har. Här från lådan. Med lite andra drev och pinjoner så får man dem att gå sådär va? Ja. Men då är det fräscht batteri som ska vara uppladdat. Men det är sällan man behöver åka så fort. Är det? Nej, det är om man vill ut på en grusplan eller någonting och bara röja liksom. Ja. Sitter man och kör på en RC-bana så kommer jag aldrig upp i de hastigheterna. Det här skulle jag säga är mer banbil än vad... Ja, eller hur? Här har ni även lite olika andra typer av däck, inte bara off-road-däck. Mm. Det finns hur mycket som helst här inne, kolla alltså. Det här är ju bara... Det här vi visar också. Precis. Vi har... Drift. Väldigt mycket mer än så här. Det finns faktiskt driftdäck här. Ja. Ja. Men som sagt, jag pratade med din kollega förut. RC-drifting är ju det som egentligen är det svåraste att få tag i.
Ja. Där. Annars så har ni ju i princip allt. Ja. Och vill man ha tag i grejerna där med så är det inga konstigheter. Ja, vad tar vi då? Ja, det kommer ju lite kunder då och då, men vi var här borta. Mm, just det. Vi kollade först på lite hjul så här. Det finns däck till det mesta, kom vi fram till. Men båtar. Båtar? Båtar. Vad ska vi prata lite om? Segelbåtar var vi. Det är då riktiga segelbåtar som faktiskt använder seglet med servon och allting. Båtar är väl inte någonting jag har hållit på med jättemycket. Det blir faktiskt uppvisning nu. Vårträffen i Linköping vid Stångån. Mm. Nu på lördag. Antagligen så är det efter att det har varit redan när videon kommer ut. Ja, men jag vet inte. Det beror på när den släpps. Så är det snabbt där. Ja. Men då kommer vi i alla fall visa upp den här bland annat. Ja, Johannes har något speciellt här åter som man ska visa. Kolla, det finns en lite RC-bana till och med. Eller rör sån här. Det var en sån här solkatt, ja. Jag uppgraderar in två gamla Spartanen. Den här kan alltså slippa upp sig själv om du hamnar upp på den. Nej! Wow! Och det är någonting som är skönt, för då behöver man inte ha en båt eller något annat för att dra ut i sjön och välta upp. Eller om man inte kan simma typ. Ja, och det är inte alltid man vill simma heller. Så den här snurrar upp bara. Ja, det står där. Ja. Och tanken var väl att vi ska göra lite unboxing och lite reviews på den här. Mm. Jag kommer, eller vi här kommer starta en YouTube-kanal också. Vart efter. Den där ska vi ha med oss på lördag. Jo, men det kan nog vara bra att ni gör. Ja, men prata lite om grejerna och köra lite. Ja. Det finns inte så många svenska sådana kanaler. Och jag vet vad. Här har ni ett schysst pris. Där har vi trapsas väggen. Delar. Är det någonting som inte finns här så har vi det hemma inom 5 dagar ungefär. Så nästa går att få tag på. Mm. Ska vi göra så att vi hoppar över till unboxing av Rustler? Det tycker jag. Det kör vi. Då kör vi. Jaha, ska vi se vad som finns här idag. Det här är det roligaste. Det blir magiskt så här, upp, ta bort plasten. Man får hem sin bil och så. Det är ett leende på läpparna hela tiden. Ska vi se, då bryter vi silen här. Då lägger vi ner. Jättebra. Fjärrkontroll får man med. Sen har vi något där inne. En påse fullt med lite delar, batteridistans. Ja, det man behöver ha för att starta upp helt enkelt. Så har vi bilen. Den är inte så stor. Den är lagom att ta med sig. Tar inte för mycket plats. Går som ett skott. Och tål väldigt mycket. Så det här är en rolig bil där. Kan man säga vid det här laget att det här är gamla karossfästet? Ja, börjar de gå till klippgrejen på de flesta? Det kommer väl hålla sig kvar ett tag. Mm.
Jag är lite osäker faktiskt. Mm. Men vad jag vet så kommer de börja på kommande modeller att köra den här klickvariationen på allt. Mm. Ja, men det verkar ju vara framtiden liksom. Ja. Och den här går ju upp till 3S. Gör den. Och då rör den på sig. Finns lite olika drivningsalternativ också. Finns uppgraderingskit. Vi kan ju ta den här till exempel. Och så har vi en helt fullt uppgraderad här. Och då ser man ju skillnaden direkt här. Så allt sånt här finns ju att köpa separat till Rustlern om man själv vill göra det. Ja, det är till och med skillnad på den. Underredet liksom. Mm. Skulle vara nice med klippläst på den här. Tycker du det? Mm. Där hörde ni Traxas. Johannes vill ha klippläst. Vad den var, bollen. Jaha, nu då. Ska vi fortsätta med unboxingen här då? Det är som sagt en butik där också. Det är utlämningsställe. Så det... Ja, jag jobbar ju. Liksom. Ja, så vi blir ju avbrytna lite då och då. Men det är inte hela världen. Nej. Så kommer bilen. Då ska vi ha... Den behöver ha 4 AA-batterier. Och ska vi tillägga att sådana batterier följer inte med, va? Nej. Så det får man skaffa själv. Sådana här batterier följer inte med heller. Det får man köpa. Den går upp till 3S som sagt. Mm. Skulle börja någonstans på 2S om man inte har så mycket erfarenhet då. Ska vi gå och kolla på vad för typ av batteri det är innan vi fortsätter? Vad de kostar ungefär, som man vet. Vi kan ta så här istället. Ja. Det vanligaste är att man kör det här paketet. Då får du batteri och laddare och du startar redo. Pris! En pris, det är ju som sagt. De borstade Traxxas-bilarna, de kommer ju oftast med batteri i lådan. Men det här är lipo, eller hur? Ja, precis. Mm, precis. Mm. Borstlös lipo, borstat metallhybrid. Mm. NM IH, eller vad blir det? Beteckningen, det är något sånt där. Ja, liksom. Mycket av det här försvinner för det här lipo som ja, precis. Har tagit över totalt. Då är den 1500. Mm. Och då har man laddare och batteri redo. Precis. Och det batteriet kommer du kunna köra på rätt länge, eller hur? Ja, och sen är det så att köper du en till modell, eller olika modeller av Traxxas, så är det samma batteri till allting och samma laddare. Laddarna är så smarta med, så att du kan inte överladda eller göra fel. Du känner av själv då, och laddar till så att det, inget kan hända liksom. Ja, och de är väldigt lätta att manövrera. Ja, du tuggar i, väljer vilken typ av laddning du vill göra, om du ska ståra dem till exempel när du inte kör, så väljer man det, sen trycker man in, håller in knappen, så sköter det sig själv. Precis. Det finns även, som sagt, ska vi se vart den är. Där tycker jag, då har du ju hastighetsmätare, du har värme på bilen som du får upp på en app på telefonen bara. Det finns mycket alltså. Ja, du kan även ha det till de här laddarna med så att du kan lägga på telefonen och okay. För dina batterier. Häftigt. Ja. Ja, då fortsätter vi. Så det här blir en demobil. Okej. Okay. Blir det. Där har vi att vi unboxar den då. Precis. Det är också till... Men om man kommer in till butiken och typ är sugen på att köpa en sån här. Mm. Får man testköra då? Självklart. Okej. Okay. Självklart. Sen är det ju så här, vad har man för erfarenhet? Man kanske inte ger en 4-åring den här typen av... Ja, nej, jag förstår. Men det är klart man ska få testa. Det var borta. Man ska veta vad man köper. Ja, men precis. Och det är likadant. Så har vi ju så man kan komma hit och hyra. Okej. Okay. Skärkbil då. Vi har banan där uppe. Vill man köra här ute går det här bra. Jag har även en liten grusbana på baksidan som ska fixas i ordning. Och vi får ta en titt sen. Ja. Se hur det ser ut för tillfället. Köter man en bil får man 3 stycken track fee dagar som ingår. Ja, vad roligt. Batteri ska i. Ja, det kan vara bra.
Jag håller på att virra bort Johannes här samtidigt som han gör en review, så det måste vara lite kul också. Och där då till exempel, skulle du börja stå där med en skit? Nu kör vi bara. Ja, precis. Det är den här batterigrejen här. Men vi hoppar med den då. Nej, nu ska vi bara... Kontroll 2. Tryck igång. Så startar alltid kontrollen först. Ja, precis. Ja. Traxa är ganska bra så att de brukar inte vilja skina iväg. Men nej, precis. Det ska man alltid göra. Hur som ja. Det är bara att ta till varna. Ja, då är vi här då. Och där är vi igång. Ja, det gör sin. Nej, alltså. Direkt ur boxen liksom. Det kan jag visa också här då. Här har du någonting som heter multifunction och det är ett gyro i bilen. Så att den är väldigt lätt körd. Drar du ner den här på noll, då är det du som har helt kontroll över bilen. Drar du upp den, då får du lite hjälp på traven. Ska vi dra ner den först då? Bara för att se skillnad, eller? Johannes bara, är så duktig? Jag ska... Ja, jag har den på noll nu då, säger vi. Säger vi? Nu måste jag kolla här. Nej, okej då, vi tar den på noll. Noll. Nu måste vi se här. Där. Man vill gärna liksom... Vad ska man säga? Han är väldigt känslig. Oj, oj, oj alltså. Ja, ja. Att jag drar upp den här nu. Vi kör fullt direkt. Då kommer han... Ja, men det är absolut roligast. Då kommer han vilja räta upp sig själv då. Ja, du får en... Jag är så van vid maxen. Du får en kund nu också. Ja. Så. Jag kör och stänger av där. Bolten. Ja, men alltså utmanar man ödet så blir det så. Alltså vet du hur kul? Jag har inte kört på flera år alltså. Nej. Det är så gyrot nu. Ja, är det gyrot egentligen? Ja, så kör hit får vi se. Fel av mig. Vad häftigt egentligen. Det är rätt coolt ju. Ja. Det rättar upp sig självt. Länge med i börna. Jag vet inte om man zoomar, men det blir nog bra det här. Men det är roligt. Ja. Det var lite körning av den här då. Det är så ösigt. Där hjälper ju faktiskt wheeliebaren till. Ja. Jo, den jag önskar den... jag hade det på min e-revo en gång. Den gör ju nytta faktiskt. Alltså du, det där var en wheelie på 10 meter. Mm. Som du missade. Inte, vi har ändå en wheelie en gång. Som ett argt bi. Johannes var jag liten. Akrobatik. Verkligen för alla. Det går inte att ha tråkigt. Gör det inte.
Det är jätteroligt. Det är verkligen det. Jag vill inte se tillbaka kontrollen. Alltså, grejen att... Alltså, det är en platt yta här, hörni. Det är en platt yta. Vi rör inte hoppet av förståeliga skäl. För då går det sönder. Men alltså... Nej, då, det tåler, men... Det... Alltså, det går fort, Johannes. Det ska vi använda. Det går fort! Det är bra hastighet i den här, alltså. Oh, tur. Enbart tur. Men alltså, han är ändå väldigt benägen att komma tillbaka på julen när man faktiskt når en kund. Ja, men jag vet. Vi tar lite tjockt där. 50 kunder medan vi gör reviewen. Det är rätt bra faktiskt. Det är mycket folk som kommer hit, fan. Så snubblar och bara spang. Gud, vad jag slår igen. Ja du, Johannes. Ja. Är vi klara för idag eller? Med den här besöket. Det tycker jag. Hos Power Toys. Det tycker jag. Ska gå på den där. Ja, vi går in en liten bit så att den inte plingar. Men som sagt, det är ju alltid den här tillbaks. Vi återses väl på vårträffen då, antar jag. Det gör vi. Mm. Jag blir lite båtköra, lite kraling. Kommer med lite bilar med. Det blir en review på den nya Spartanbåten då. Precis. Så göra allt jag kan i min makt för att lägga den upp och ner. Tänk om du inte lyckas. Nej. Då har de ju byggt den rätt eller så. Ja. Det är väl inte mycket mer än så. Vi finns på Ytterberg. Eksåksvägen 3. Om man vill komma hit. Generösa öppettider. 10-18 vardagar, lördagar, 10-14. Och röda dagar är vi oftast inte här. Nej, men det är ju rätt normalt, tänkte jag säga. Vi har både Facebook och Instagram. Man kan följa oss på. Är det powertoys.se såklart. Ja, precis. Så är det. Och Johannes gillar att snacka. Ja, det är så. Man kan alltid komma in och prata med honom också. Och gagga lite bara. Så har jag något att göra med. Du menar att du inte har det? Han har ju mycket som helst att göra. Jag har ju sett... Alltså, medan vi filmade reviewen förut så tror jag det var 5 eller 6 personer som kom och besökte butiken av olika anledningar. Ja. För det, som sagt, ni hade ju utlämningsställe också här. Så. Ja, det har vi. Och ja. Vi skickar ju härifrån också. Då. Ja. Så det är ju mer än bara en RC-butik egentligen. Det... Ja. Som sagt, det finns ett fika också här i bakgrunden, så jag menar det finns mycket att göra. Ja, men det är... Och sen... Kom ner och kolla lite. Vet du vad ni skulle ha mer? En tv-spelshörna. Mm. Det hade varit simulator något. Simulator hade varit något. Ja, fy fan vad häftigt. Men man kan inte få allt i världen. Nej. Får ta den med Peter. Ja, är vi klara då? Här är vi klara. Mm. Men. Här får ni inte missa. Hobbymässa. 29-13 juni. Då blir det kalas här vid. Traxas kommer ner. Minikars kommer ner. Man kommer få testa lite bilar. Vi kommer ha hoppborgar. Med lite wipeout och roliga grejer. Vi själva kommer köra en garageförsäljning på lite bilar. Som man kan fynda till riktigt bra pris. Och dagarna öppna för det här. Så ses vi där, tycker jag. Och glöm inte att följa oss på Facebook och Instagram på Power Toys. Och sen... YouTube är på G. Och som sagt, butiken här öppet vardagar 10-18 och lördagar 10-14. Så att det finns gott om tid och jag gillar att tugga. Så det är bara komma ner. Ja, det var lätt att hitta hit, märkte jag. För när man kom från Vimmerbyhållet sig genom skogen där, så såg man ju direkt innan rondellen här ute vid Willys. Mm. Det var ju bara, det var ju svårt att missa. Det var en stor plansch på väggen. Ja. Nej, men det är Eksåksvägen 3 helt enkelt. Mm. Så hoppas jag vi ses. Och vi kommer väl försöka hitta på ännu mer här vart efter. Se till att göra något riktigt bra av det här. Jag är taggad och det är ett skitroligt jobb.
Ja. Inte mer än så. Egentligen. Det börjar närma sig stängning, så jag ska väl smita ut. Hej då! Ja. Hej! Ja, ja. Han har inte stängt den. Hej då! Där har du ju. Behind the scenes här nu. Helt sjuk. Oop! Det var någon som tog stopp där. Stå Ebba. Det här är lite behind the scenes nu. Det här får ni se i slutet av videon. Det här är inför inspelning av introt. Ja, det är lugnt. Nu kör vi. Varsågod, 25 spänn. Det är det enda vi är bra på. Ah, du, har du inte sett tv? Nej. Åker pulka bakom min tv. Ja, jag bara hänkar på den på bilen så bara kör vi. Ja, stå lite riktad så, dit upp mer. Så att du står och tittar på... Ja, jag ska stå... Du står och beundrar så. Okej, okay, vänta då. Nej, inte. När kameran kommer... Så. Vänta lite, jag ska sätta manuell fokus bara så jag slipper hålla på och bry mig om... Vi ska göra det jätteseriöst nu. 0,7 meter där. Så när kameran kommer dit, då tar du en sip. Lite unboxing, ja. Den här är en väldigt populär bil. Som passar alla egentligen. Så den har gått mycket. Det är också nya varianten med clipless. En annan typ. Nej, det är inte alls clipport. Men jag kan faktiskt behöva... Tiger. Jag kan behöva de här fjädrarna faktiskt. Det finns i butik. Också. Så det finns ju... Fan vad häftigt alltså. Jävla snö. Då står det liksom... Lite så lägger man dem i en annan låda. Nej! Det gör du så fan. Det tar fruktansvärt tid för att lära hitta saker när jag ska hämta saker sen. Men det, jag förstår. Jag känner honom. Mm. Jag vet.